Jag hatar våren. Jag önskar nästan att man kunde utrota alla blommor. Nu är sommaren här och jag hoppas att den är över snabbt. Jag hatar al, jag hatar björk, jag hatar gräs. Alltså jag är så trött på det här. Vidrig, fruktansvärt. Själv får man ju bara önska att man får ha ett kaklat badrum nere i källaren som man kan njuta av. Jag hatar våren. Lapa sol och njuta av våren. Jo, jag tackar jag.